4 raka matcher och du är avslutnings innan EM drar igång. Vad är det som talar för LFC? Precis det du säger, att vi har vunnit de sista 4 gånger. Vi är på gång kan man säga. Jag flyter bara på just nu, så jag hoppas att det kan flyta på en sista match också. Vad är det som gör att man får igång en grupp och att det flyter på så bra? Att det, när man gör en kanske en skralare insats, man ändå tar poängen? Ja, det är vi väl inte så vana med, så det var skönt att vi har lyckats med det. Jag tror att vi har fått en ganska bra självförtroende i laget och inom varje enkel spelare. Och sen är det väl att det börjar att lossna lite, att det som vi gör på träningen också lyckas i match. Och sen börjar man väl verkligen tro på det. Vad är det som krävs då för att bärga 3 poäng mot Umeå? Ja, det blir en tuff match. Umeå är ett riktigt bra lag. Vi har haft problem med dem tidigare också. Så det är väl att det här funkar. Att det som vi har gjort på träning, att vi lyckas med det. Att vi gör mål för våra chanser. Att vi inte ska ha 23 avslut och 1 mål som senast.